Förlåt, nu måste jag nysa. Ni måste lyssna på det här. Förlåt. Jävlar. Jag gillar att han går iväg när han är uppmickad också. Så att han hörs ju ändå. Fan också, det glömde jag. Ja. Attans. Ja. Nej, men det gör inget. Den får du klippa bort. Nej. Nej. Cut. Så tar vi med den en gång till. Förlåt. Förlåt. Förlåt.